Och jag lovar, jobbar utifrån det här så kommer ditt skrivande och din roman ta jättestora kliv. Så vad ska vi prata om idag? Idag pratar vi om scenen. Och då undrar några så här, men scenen, vad är det? Det hör väl inte ihop med romanskrivande? Jo, det är ganska bra att använda sig av scenarbete när man jobbar som romanförfattare, men det är ingenting som läsaren ska se utan det är enbart något man använder för sin egen arbetsprocess. Det är bara ett arbetsredskap, helt enkelt. Ingen som kan komma och säga att det där är inte en scen, det där är inte en scen, utan du bestämmer själv. Så vad är då en scen? Ja, när man skriver en roman på två, tre, fyra, fem, 600 sidor så, så är ju inte det bara en enda lång sträcka, utan det är ju den består ju den här romanen av flera små etapper. Och det är bra att organisera sitt skrivande i de här små etapperna. Och de här minsta etapperna skulle jag vilja kalla scener. Många romanförfattare säger att ja, jag jobbar med scen. Jag jobbar med scen. Ja, kul! Jobbar du med scen? Ja. Men det är väldigt få som berättar hur de jobbar med det. Och det finns väldigt få teorier om det här med scenarbete. Så jag har tagit fram en liten latund här kring hur man kan jobba med för att skissa en scen innan man skriver den. Men är det så att scenen bara rullar på, det är skrivande bara rullar på, kör bara på, då behöver du inte skissa någon scen. Då har du det, då har du det gratis, så att säga. Okej, okay, lathunden. Vi går till första punkten. Friktionen. Ta och fundera var friktionen finns i din scen. Och istället för friktion kan man ju säga laddning. Man kan säga där det skaver, till exempel. Men jag aktar mig för såna här ord som kris, och konflikt och vändpunkt. För de, de, de känns så stora. Det känns så här bombastiskt, som att det måste bli världskrig eller någon sådär För att Friktionen i en scen det behöver bara vara något litet. Du kanske tänker att ja, men många av mina scener det händer ingenting. Det är liksom bara mellanscener på vägen. Så kan det vara. Många scener är bara mellanscener på vägen. Men... Det måste alltid finnas en friktion. Annars kan du nästan lika gärna stryka den scenen. skulle jag vilja säga. Vad kan vara en friktion? Ja, En sån simpel eller enkel scen som att någon kommer in genom en dörr öpp öppnar dörren, går över ett golv och går ut genom en dörr på andra sidan. Det kan vara en scen. Men tänk då om du har friktionen är att när personen kommer in här eh, halvvägs över golvet så får de syn på sina skor och tänker usch vilka fula skor jag tar på mig idag. Det kan räcka för friktion i en scen och utifrån friktionen kan du bygga scenen sen. Oftast. Tycker du att det här med friktion, är det var ingen bra startpunkt för mig. Helt okej. Okay. Då kan du gå vidare till nästa steg, nummer två. Som är, vad vill du visa med scenen? Vad vill du med den här scenen? Och det kan vara, och låt oss återvända till den här snubben som kommer in genom en dörr, promenerar över ett golv och går ut genom en annan dörr. Med den scenen kanske vill visa att den här personen kanske är en annan i sin ensamhet än när han är i offentligheten. Det kan räcka. Punkt tre i latunden. Fundera på vilka karaktärer som finns i den här scenen och vilket perspektiv vi ska följa. Alltså genom vilkens ögon ser vi den här scenen? Det kan ju vara en allvetande berättares ögon. Det det Men det kan ju också vara protagonistens ögon. Eller så kan det vara någon annan person. Det kommer kunna hjälpa dig ganska mycket när du har bestämt det. Så kommer du kunna få en ingång i scenen. Känner du att nej, jag vill nog inte börja där. Då går vi till steg fyra i latunden. Fundera vad som händer på ett fysiskt plan i scenen. Från början till slut. Och fundera på vad som händer på ett psykiskt plan. Psykologiskt plan. Inuti alla karaktärernas huvuden. Och framförallt protagonisten kanske. Eller den som har perspektivet. För när du vet vad som händer på ett fysiskt plan. Hur folk rör sig. Vilka ljud som hörs. Och så vidare. Då kommer du ha väldigt mycket att spela med. Allt kanske inte ska stå i texten men du har mycket att spela med. Sen. Om du funderar på vad som händer inuti människorna, wow, vad du har... Vilka grejer du kommer få då. Vilken arsenal du har byggt upp. Tänk om du får reda på att en i rummet vill skiljas och en annan vill åka på bröllopsresa. Där har du utgångspunkt för en friktion som heter duga. Steg fem, det är inget steg som du egentligen börjar skissa scenen med utan det är kanske det sista steget, när du har skissat de fyra första. Det, steg 5 handlar om hur du gestaltar scenen. Det vill säga, var lägger du dialog, var lägger du handling, var lägger du miljöbeskrivning, var lägger du tankar och så vidare. Dialog till exempel brukar ju finnas på ställen där läsaren vill vara med i direktsändning. Där man vill att tiden ska gå lite långsammare, där man vill vara med steg för steg. Gärna pågår det något psykologiskt mellan några personer då, när man har en dialog. Nu har du fått fem steg i latunden. Nu så ska du få en övning. Nu tänker jag ta och läsa upp en text. Det är en sekvens av handlingar som jag har improviserat fram själv. Det, det här kan vara en scen, det kan vara tio scener, det kan vara femton kapitel. Det är helt upp till dig. Men din uppgift är att försöka komma på, eller försöka fantisera fram, eller bestämma hur många scener du kan hitta i den här händelseutvecklingen. Om du känner för att du vill ta det lite lugnt här nu och räkna senare, så pausa när du har hela texten i bild. Protagonisten har migrän på sitt kontorsjobb, men låtsas att vara effektiv. På väg hem cyklar hon förbi apoteket för att ta ut sin receptbelagda medicin. Men hennes lägg har slutat gälla. Hon blir nekad att handla. Protagonisten cyklar hem, tycker sig se en hund som hon hade som barn. Protagonisten cyklar på ett barn. Barnet blir chockat, men barnets föräldrar märker inget. Protagonisten funderar på om hon ska stanna och erkänna. Ja, du säger det? Ja, de håller på med en övning nu så att jag passar på att göra lite grejer under tiden här då. Ja, bra ser du. Ja. Ja, hemma gym! Vissa kanske hittar en scen, andra kanske hittar sju, en tredje kanske hittar tre och så vidare. Vi har en övning kvar innan vi skiljs åt för den här gången. Nu har jag valt ut en scen. Din uppgift blir att försöka bestämma vad är det för friktion i den här scenen? Vilken är fiktionen? Försök också bestämma vad som händer psykologiskt inuti allas huvuden i den här scenen. Och bestäm var lägger du in dialogen. Gick det bra? Och gick det inte bra? Som vi har sagt förut, perfekt! Man måste våga vara dålig när man jobbar som författare. Lycka till med romanen nu. Och har ni några frågor så ställ dem här nedanför i kommentarsfältet. Eller varför inte publicera era förslag till lösningar på övningarna i kommentarsfältet här. Och Prenumerera ni? Så missar ni inga avsnitt.